Tjenare, tjenare. Nej men tjenare, hej du. Hej. Det var ett tag sedan. Ja, du vet, jag har ju varit på semester, vet du. I Frankrike. Med gumman och ungarna. Låter härligt. Ja, det var trevligt. Hanna, vår äldsta dotter, hon är ju på kost nu med några kompisar. Hur gammal är hon nu? 16. Oj. Så jag hoppas ju att jag kan lita på henne. Ja, ja, ja. Ja, nej, våra ungar har haft väldiga problem med att få kontakt med andra barn här i området. Jaha, varför då? Nej, vi är nazister, vet du. Åh, fan. Ja. Det hade jag ingen aning om. Nej, det är ingenting som vi pratar så mycket om. Det är ingenting som vi skyltar med. Fast det förklarar ju de där bruna kopplen ni hade där på kräftskivan förra året. Yes, ja, ja, ja. Nej, det där var ju bara en kul grej bara. Ja, ja. Ja, man måste kunna skratta åt alltihop också. Ja, visst. Nej, det är mest pressen, vet du, som hakar upp sig på fel saker och gör fel grejer hela tiden. Vi vill bara vara i fred här och hålla på med vår nazism. Det är det vi vill. Men det är väl mest om den nazimimarna det har skrivits om på sistone. Nej, det där är inga riktiga nazister, så. Det är det inte. Nej. De har bara tagit upp några gamla attiraljer och gjort någon jävla cirkus av det där. Så det har ingenting med riktig nazism att göra det där. Inte alls. Nej, nu ska vi sätta igång glöden här lite grann. Ja, så det ska grillas. Ska grillas ikväll, ja. Jaha, ja. Men du vet att Berit har ju köpt några fina, jättestora, härliga flintastekar nere på Vivo, va? Ta med dig dem och hoppa över här och lägg på dem här, vet jag. Skulle inte det vara lite trevligt, va? Det går fint. Då säger vi det. Det gör vi det. Hej på det. Hej på det du, hej på det. Berit! Hör du, vi ska grilla igen. Man vill ju ge dem ordentliga naziströtter, alltså. Och ja. Där har du honom, ja. Här är han ju, han kanske 6-7 år här bara någonting. Och så lilla det, aj. Hon är, det finns tvärtom med henne. Här har vi bara lärt några enstaka nazistramser som hon gnolar innan hon somnar. Lite mjukare fram med henne, precis. Du vet, det finns ju inga enkla regler när det gäller barnuppfostran. Nej, det gör ju inte det, det gör inte det. Jag har ju ett basketlag, vet du, med grabben då. Ja. Och det är ju svårt, vi får liksom ingen kontakt, tycker jag. Nej. Det är som om, vad man än gör så blir det fel. Så blir det fel, ja, precis, ja. Men då, jag tycker man ska inte klaga det. Förra året vann vi stora nazistpriset här. Jaså? Ja, ja, visst, jag kan visa, man får se här. Hoppa, jag har det här inne så vi har det. Ja, det är egentligen andra året i rad som vi får det. Förra året så var det ett annat par från München som hade... Jag delade med, men nu är det helt titta, va? Ja. Har du sett här? Ja. Va? Det är inte så märkvärdigt. Det är inte därför man håller på. Det är ju kul, men det, nazist är man ju för att det känns rätt. Men det här är mer som en bonus, kan man säga. Jo, men ett pris är ju ett pris. Det kan du inte förneka. Nej, det kan jag känna att det... Ja, det är ju roligt, det är det, men... Är det koppar, eller? Ja, det är koppar, så är det. Och så är det marmor där, tror jag, på den... Hoppsa, nu ska vi se. Här nu är det... Ja, om du ger... damerna varsin här, ja, så ska just det, jag så. Lägga på två till åt oss. Ja. Jag ska visa mina nya stövlar sen också. Jag har köpt det, förstår du, nere i Bayern. Jaha, ja. Nu ska vi se, Biska, du har din först här.